Den här videon kändes faktiskt lite oväntad. Jag ska inte ljuga. Tjena på er hörni och välkomna tillbaka till mig och min kanal och en ny video. Idag är det dags för inget mindre än en eller här. Här sitter jag redo med kvitto och allt. Och tänker att varför inte? Det är väl supertrevligt. Alltså det är riktigt 2016 vibe på min sättning idag med tända ljus och allt i bakgrunden. Huvudanledningen varför vi åkte till Ullared var ju såklart för att min pojkvän ville det så himla mycket. Vi har ju bott vår lägenhet i en och en halv månad snart och har inte haft en enda taklampa. Jag levde även hela förra vintern i min första lägenhet som jag flyttade hemifrån till utan taklampa. Så det kändes bara verkligen dags att införskaffa det. Och då tänkte vi att det blir alltid mysigt att ta en trip till Ullared. Så nu kör vi med haulen. Jag vet inte vart jag ska börja. Jag känner att ni är lite högt upp. Slutkvittot hamnade på 4979, så vi hoppade ändå en del kan man lugnt säga. Och jag är väldigt, väldigt nöjd över de lamporna vi hittade. Här har vi då kartongerna till dem för att de var vi så duktiga och satt ut direkt när vi kom hem. Det här var verkligen ett riktigt kaptag. Lamporna från Färdidén. Och de blev så bra, bara jättepraktiska och fina. Den är i köket och sen även exakt en likadan i hallen. Och det här blev verkligen så bra, tycker vi. Så vi är väldigt nöjda. Den här lampan är från samma märke men inte från Ullared, utan den här är det ju en Sevin jävla dyr modell. Men vi är väldigt nöjda. Den blev väldigt, väldigt, väldigt fin. Även i sovrummet har vi en Bajdodén jättefin den med, men inte heller från Ullared. De här två lamporna som vi köpte var ändå väldigt, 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 väldigt mycket billigare än de här lamporna. Så det var ändå sjukt värt. Jag vet inte om ni verkligen bryr er så mycket om priser egentligen, men jag tänker att jag kan väl rabbla det. Mest för de gamla goda tiderna. Själva takplafonderna kostade bara 300 kronor styck, så det var super värt. Och sen lamporna kostade 69. Vi är jättenöjda. Sen så köpte vi även, det här är lite tråkigt men väldigt nödvändigt, vi köpte även en brandsläckare till hemmet för att vi har ingen och det är super viktigt att ha. Det måste ni alla ha hemma, speciellt om man är som oss och har så mycket tända ljus hela tiden. Nu är Mimmi här så jag ska bara hämta henne. Sen är det porten. Och sen så samma märke fast en vit plafond. Ja, nu har den till. Fan vad nice. Yeah. Den var riktigt. Hej vännerna. Så det är hundarna. Nej, jag säger hej vännerna. Jag behöver gå till ett apotek. Det finns här nere. Finns det här här? Vi sopar med. Gör det? Ja, det gör du. Let the hall continue. Alltså jag vet inte hur jag ska sitta. Jag sitter liksom. Men fan sitter så här jätte... Okej, vi fortsätter. Den här är då skitful så att den här får stå i någon garderob. Inte långt in som man inte hittar den, men ni vet. Jag tänker att vi kan köra lite roligare grejer. Jag känner att ni kommer redan klicka typ. Presentpapper, svinbra att ha hemma. Bara, ni vet. Och sen så har jag ju då köpt en liten beställning från Nära och Köra så att säga. Alltså den här värmeborsten har jag haft hemma och alla som har använt den ifrån mig älskar den. Använt den ifrån mig, lånat den av mig när man har fixat sig tillsammans. Älskar den. Och nu köpte jag en till mamma och en till Issa. För att jag har lovat båda dem varsin gång att nästa gång jag åker till Ullared så ska jag köpa en. Och det är den här, den finns på Lykos också. Men den är mycket, mycket billigare på Ullared och den är helt otrolig. Jag älskar faktiskt den här. Jag stylar alltid mitt hår med min Dyson. Det här är verkligen ett jättebra budgetalternativ och den här är så nice när man vill att det ska vara tyst när man fixar det. För ibland så kan jag bli typ overloadad, jag tror det är en ADHD-grej. Att jag kan bli overloadad av ljud och då kan jag dra ut på att fixa håret eller inte göra alls för att min Dyson låter. Och då använder jag alltid den här istället. Så två stycken sådana som jag ska ta med mig nästa gång jag åker till Stockholm. Ja, jag är rädd att du ska bli sur för att jag inte köpte någon till dig. Köpte en till. 300 spänn. Va? En till och en till mamma. Sitt så ser du ut! Vill du ha? Ja, men på så 300 spänn. Men vi kan åka och köpa, men skulle köpa på slumpen. Du såg att jag fick en bildmassa. Now I'm scared. Men jag tänkte att du var så glad över att jag har kommit på hur man lockar håret med plattan. Så jag tänkte att... Men du har också gjort det typ en gång. En gång. Hallå, jag har köpt en jätterolig sak till oss.
Ullared var det enda stället som fortfarande hade nektariner för säsongen, så det köpte jag. Älskar nektariner. Willys och Ica och Coop har inte det längre för att det är ju inte säsong. Så det där blir mina sista sommarnektariner. Okej. Sen då så har vi köpt lite roliga sällskapsspel. För att vi har inga här hemma. Och det är så himla underskattat att sitta och spela. Så då köpte vi det här, ingen aning om det är kul, men hoppas det. Vad tror du egentligen om dina vänner och vad tror dina vänner om dig? Så det är typ påståenden för att lära känna varandra bättre typ. Oj, får jag öppna? Mm. Tack. Det är nog det skittråkigt. Sen, självklart så köpte vi ett till ljus. Fint. Vi älskar ju ljus. Oj, jag kanske inte ska säga någonting. Sitta här i bakgrunden. Åh, fint. I'm a bit quiet right now. Mm, du, jag tänkte att jag och mamma har ju varit och kollat lite. Det finns ju så många sådana ljuslyktor överallt. Mm. Men jag kommer ju behöva hjälp med det där. Alltså du vet alla sådana här små saker. Men just ljuslyktor. De här små sakerna som gör att det känns som ett hem. Mm. För att jag vet inte vad jag gör. Varför känns det, tycker inte du, det känns, nu känns, hallå? Jag kan inte prata idag. Jag känner verkligen att vårt hem är ett hem. Är fulländat nu. Ja. Med lampan här, alltså det blir så fucking mysigt. Mm. Alltså det blir verkligen så fucking mysigt. Alltså jag vill inte gå härifrån, jag vill bara vara hemma nu. Det sista vi ska göra är att sy upp de här gardinerna. Sen är det liksom... Är de inte uppsida? Nej. Sen köpte jag stora värmeljus, för vi bränner ju värmeljus som inget för. Alltså du vet, de här ljuslyktorna, ofta har de ljuslyktor. Sen flyttade in och har vi bränt ett 100 pack vanliga värmeljus. Ja, det var. Mm. Det går ju typ ett värmeljus på en dag liksom. Mm. Men nu köpte vi stora. Så har vi köpt lampor till nattduksborden. Som jag är lite rädd över om de kan matcha eller inte. Okay. För de ser ut så. Mm. Oj, är de jo, här? Men de påminner lite om det. Eller fattar ah, du? Ja, men det är samma typ. Det är ah. Samma liksom, sån vibe. Men det är också för att våra nattduksbord är ju trä. Så jag tänker att det kan bli fint. För att taklampan är så himla mycket ljus. Så att vi har lite mysbelysning. Jag gillar ju typ inte att ha taklampor tända egentligen. Förutom då i hallen och köket. Här och i sovrummet så tycker jag bara att man har små lampor för det är mysigare. Och sen så kan man tända ljus när man ska göra något och man bara ser typ så. Men nu bygger jag upp den här. Se vad den blir. Fin. Kul om den blir skitfin. Den här är ju fin, kolla. Den är jättefin. Mm. Liten och söt. Lifehack och koppla in den i sån dosa så att man tänder med fjärrkontroll. Jag tycker det gör så mycket. Det känns mycket lyxigare och enklare. Och då använder man faktiskt lamporna för att vem fan orkar lägga sig ner på marken bredvid sängen på tända lampor. Och sen går runt i andra sidan och gör likadant. Nice! Den var ändå jättefin, tycker jag. Sen så köpte vi ett helt flaknocko. Gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Den här smaken är så jäkla god så att vi kunde inte så. Det här är verkligen min favoritsmak någonsin. Alltså jag har ju aldrig varit en nocko-tjej riktigt förrän nu. Nu fattar jag grejen. Du har aldrig varit en energidrickartjej någonsin. Alltså det, jag har verkligen varit en sån jävla clean girl. Inte på flex eller så, men jag har aldrig rökt eller snusat eller druckit energidricka. Men nu har jag börjat dricka energidricka när jag gymmar på morgonen vid 5. Och då är den här otroligt god så att vi köpte ett helt flak sånt. Som, hallå. Annars brukar vi alltid köpa på Matsmart. Det är faktiskt ett väldigt stort tips. Jag såg att många skrev på min TikTok. Jag lade ut såhär, fyller på min killes favoritlåda. Och fyller på en massa nocco. Så var det flera som skrev bara, men gud hur mycket pengar jag lägger ni på det här lala. Och mitt tips är, bli medlem på Matsmart. Inget samarbete. You wish. Det här är inget samarbete även om jag önskar. Men tips för dem får in ibland. Och då får man ett mail och så kan man passa på att köpa då. Så är det inte svin. Och en hel del såna blev det, 24 stycken för att vara exakt. Sen ett till paket ansiktshanddukar för att vi använder det båda två här hemma och slänger allt med tvätt. Vi båda använder det här hemma och även våra gäster och slänger dem i tvätten efter det. Och då går det åt en del och efter ett tag så blir de inte så nice i färgen för att jag sminkar mig. Oj. Det är literally vanliga ögonkartor. Jag bara läste satin. Det är riktigt satin, det är satinbomber. Jag har två stycken ögonkartor ifrån Lexington som är så jäkla sköna. De är satin på riktigt. Älskar dem. Men det har man inte råd med i alla kuddar i sängen. Och vi har 6 kuddar i sängen så att vi köpte 6. Vi köpte 6. Stycken vita bomullssatin ögonkartor. För det har vi behövt. Och sen köpte jag 2 flaskor av det godaste sköljmedel någonsin. Alltså det här är verkligen mitt favorit. Jag använder alltid Grummes sjöbris. Älskar det där. Men nu har jag fått någon grej för det här
sköljmedlet. Jag vet inte varför, för det luktar nästan lite toalett. Men jag så två stycken sådana, det här var faktiskt jäkligt bra pris. Generellt tycker jag inte annars att det är värt då. För jag tycker att jag får köpa typ tvål och sånt. För så billigt är inte det. Då går jag hellre till typ AB och slipper åka till Ullared och trängas med massa folk och betala bensin och bla bla bla. Men när man väl är där så kan man ju passa på. Sen då köpte vi inte ett utan två till spel och även lite tassar till våra stolar. Köpte med andra ord i pocketformat så får ni inte ta för mycket att hemma, men jag tycker ändå det här kan vara ganska kul. Jag vet inte om jag kör det. Får jag ett ord som jag skulle beskriva till dig fast jag får inte säga ordet? Mm. Typ käpphäst. Mm. varför är det inte det första som kommer till mig igen? Och sen köpte vi det här som är politiskt inkorrekt och det är det här du vet när man får tre. Mm-hmm, ja. Och så ligger man och så. En dag köpte vi påfyllning på handtvål. Jag hoppas att den här lite gott, men det funkar. Man fyller på sina Rituals-kartonger. Varför är man så jävla trash? Och sen de bästa diskmaskinstabletterna. Jag gillar inte dem från Yes med typ plast runt, för våran diskmaskin löser inte riktigt upp dem. Så att ibland så går det, ibland inte. Jag vet inte varför den gör så. Men de här är i alla fall bäst och jag tycker alltid att det blir det jävligt finast med dem. Sen köpte jag ett nytt mobilskal för att mitt har gått sönder. Yes. Alltså det räcker. Och sen på och sen sprucker det på en handtag så jävla trash. Sen köpte jag Nocco. Nej. Alltså när jag sitter här och filmar så tänker jag såhär, men fan vill kolla på det här? Alltså det är liksom ointressant. Men sen vet jag själv att när någon annan lägger ut en sån här video så gör jag det först och kollar. För att man älskar att titta på när folk köper, eller jag älskar att titta på, jag ska inte prata för er. När folk köper saker som man själv typ har råd med. Fattar du vad jag menar? Hallå? Nej. Sen köpte jag världens godaste, har jag tvingat dig lukta på den här gången? Nej. Alltså då är du nog den enda. Men jag tvingat Moa, mamma, alla. Alltså den här luktar så fucking gott. Och den finns på ICA Maxi. Mm. Ja, visst gör jag. Mm. För det känns så jävla gott. Alltså det är bara en helt vanlig liksom... Tvättmedel. Ja. Det är bara en helt vanlig, ni vet, LDB som finns på ICA Maxi och alla stora butiker. Men den finns aldrig här i stan på de små butikerna. Så jag köper alltid den här när jag är på ICA Maxi eller lite större butiker. Den luktar så jäkla gott. Jag vet inte vad det är för riktigt lukt. Gotland. Ja. Den Gotland luktar skitgott. Så den passar alltid på att köpa, två stycken sådana. Och sen så fanns det även duschtvål. Så det är ju astrevligt, då blandar man inte. Jag gillar inte det egentligen att man har shampoo som luktar på ett sätt, balsam som luktar på ett sätt, tvål på ett annat, body lotion en annan, och sen har man parfym och sen har man 10 hårprodukter. Inte det där? Alltså, pappa. Hur luktar jag egentligen? Jag blev så tyst när jag sa så. Nu köpte vi hörnagaka. För att det är jättegott. När vi köpte den här så var det ingen mindre än Ola Conny som backade upp den. Va? Jag köpte den med sin glödlampor. En till lampa till den i sovrummet. Och sen en filt. Jag vet inte egentligen om jag tyckte den här var snygg, men jag tyckte den var väldigt gossig. Nej, två ramslängd. Det där är så jävla. Jag hade kunnat dela upp till kategorier och sånt, men nej. Maltesers. De här köpte vi endast för att det var en annan tjej som gick runt med sin vagn och så bara gick hon och pratade om hur gott det ska bli med sina malteser som hon kommer hem och bara alltså jag är så jävla taggad på att äta mina malteser så blir det bara såhär where did you find them girl? Saft! Sen en hyplös mängd delikatbollar. De här är så jävla goda att ha på ett fat och mikra i mikron i några sekunder och sen servera med glass. Fick man inte minst. Vad fin. Vad är det för något? Det är ljus. Det är ljus. Vad fint det var. Till, ja, eller hur? Till balkongen. För att det, jag tyckte det kändes lite, du vet, utomhus. Mm. Så. Nu har ju vi inglasat, men nu vet ändå. Man, det är ju lite annan utomhusvarg på ljusen där ute. Så jag tyckte det var jättefint. För det luktar jättegott. Det är också nice när de är avdelade så i mitten. För att då behöver man inte ha tänt så länge utan att det, ni vet, brändes snett. Så, det var allt. Alltså, vi är supernöjda med våran shopping. Jag funderar om jag har något annat kul jag kan visa eller berätta, men I think I am a boring king. Ja, jag vill inte öppna dem för jag fattar inte om man skulle blanda dem eller inte. Fast det står också blanda korten noga så jag antar väl det. Oj, här är typ blanka kort. Ja, det är en sån whiteboard-grej liksom, tror jag. Men man fick ingen penna till. Man bara antar att man har penna. Hur mycket man har whiteboard-penna så vill jag ha då ändå. Såklart jag har.
Jag på höger och vänster, det är du. Men det här är inte så tufft. Du går på en strikt diet och under den närmaste månaden får enbart äta sockervadd, oliver eller prinskorv. Inte så, eller så här. Såklart inte sockervadd, men... Låter som en normal månad för dig, eller va? Ja, ja. Precis. What the fuck? Kissat i sängen i vuxen ålder? Nej, tack. Det har du visst gjort. Varför? Jag säger det. Gud vad roligt, tänk nu har jag ändå lite spel hemma. Alltså lite olika att välja mellan. Det är ändå roligt. Trevligt, vi kanske ska ha spelkväll. Du gillar det, eller? På fredag ska vi till Liseberg. Jag tror det kommer bli skitkul. Först är det en premiär av deras nya skräckfilm. Och sen så ska vi gå i parken efter det på natten. När det ska vara jätteläskigt. Jag tror det kommer vara svinläskigt. Kanske ska vlogga då. Eller så blir jag skrämd och tappar kameran. Ja, jag tänkte också på det. Men först tänkte jag att du hade den, så det är lugnt. Jag får hålla i det snarare. Tack för att ni tittade på den här videon, hörni. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se fler Ullared Hauls och annat skit, eller jag måste säga. Glöm inte heller följa mig på TikTok och Instagram om ni vill. Nu ska vi åka till New Yorker och kolla om vi kan hitta billiga fake-ugs. Puss och kram, hejdå.